45. Ja. Varmt välkomna ska ni vara till detta möte om Venezuela som arrangeras av Kommunistiska partiet och Svensk-Kubanska föreningen. Innan vi beger oss till Venezuela så ska vi dock stanna kvar lite grann här i Göteborg. Jag kan nämligen berätta att man här har beslutat om nedskärningar i Angered på 88 miljoner. 88 miljoner som ska ta oss från socialtjänsten och skolan i denna redan utsatta stadsdel med stora behov. Det här kan vi naturligtvis inte låta passera obemärkt. Så att därför kommer det imorgon klockan 16 anordnas ett protestmöte i Angered centrum. Så imorgon klockan 16 Angered centrum, dit är alla välkomna. Det har också kommit till min kännedom att det planeras nedskärningar i Lundby. Och nu på söndag så kommer det affischeras på Hisingen om detta för att sedan gå vidare förmodligen med något liknande protestmöte. Och vill man vara med på affischering i Lundby så träffas man på söndag klockan 14 vid Pressbyrån på Backaplan. Alltså klockan 14 på söndag vid Pressbyrån på Backaplan. Det var det om de lokala frågorna och vi ska bege oss till temat för kvällens möte som ju då är Venezuela. Huvudtalaren idag kommer från Venezuelas ambassad i Stockholm. Hon heter Moira Mendes Romero. Hon kommer tala på spanska och det här talet kommer tolkas till svenska. Vi tänker oss att efter att Moira har talat så kommer vi ha en liten paus och sen kommer vi ge möjlighet att ställa frågor och ha lite diskussion. Men innan jag släpper in Moira så ska vi föra några ord från Patrik Paulov. Patrik är internationell sekreterare i Kommunistiska partiet och han är också utrikesjournalist på Proletären. Proletären som är en tidning som knyter ihop de lokala kamperna mot nedskärningar med de internationella frågorna. Har man inte Proletären så tycker jag man ska ha den. Det är faktiskt så att det nu finns ett mycket förmånligt prenumerationserbjudande. Så betalar man 25 kronor i månaden så får man ett nummer hemskickat i veckan. Och lappar om detta finns nere på fikabordet så ta det och fyll i om ni inte redan har Proletären. Med det sagt så lämnar jag ordet till Patrik Paulov. Varsågod. Ja, den här kvällen ska handla om Venezuela. Mitt första möte med Venezuela var ganska omtumlande får jag säga. Jag hade gjort flera resor åren innan. Jag hade bott hos flyktingar i Västsahara som levt i öknen i decennier. Jag hade mött hungerstrejkande i Turkiet och själv slängts i fängelse under några dagar. Jag hade rest runt i Irak och kort efter hemkomsten fått se landet bombas sönder, ockuperas och plundras. I det här läget så var det en befrielse att komma till Venezuela. För i Venezuela så fanns inte bara opposition och motstånd mot kapitalismens och imperialismens elände. Nej, där mötte jag också ett samhälle i förändring till det bättre. Det fanns optimism och framtidstro. Där fanns en revolutionär glöd hos både gamla och unga. Det fanns en regering som kanske inte uppfyllde allt de lovade, men de lyckades förbättra vardagen för miljontals människor. Det finns ett minne som har etsat sig fast från den här resan. Och det är mötet med en 13-årig kille som hette Ivan Vegas. Vi befann oss i en av Caracas förorter och alfabetiseringskampanjen hade precis startat. Och en av de här tusentals frivilliga som hjälpte till, det var den här 13-åringen Ivan. Jag gör det här för att hjälpa människor som inte kan läsa och skriva, sa han när vi frågade varför han la ner sin fritid på det här. Jag håller inte med om allt president Chávez gör, men han har hjälpt folket att öppna ögonen. Hjälpt oss att förstå att vi inte ska vara underlägsna, förklarade han. Drygt
2 år senare, i oktober 2005, då kom en FN-delegation till Venezuela. De deklarerade då att Venezuela var fritt från analfabetism. Det har hänt mycket i Venezuela sedan dess. Men oavsett svåra problem, oavsett bakslag, så finns det mycket som skett under den bolivarianska revolutionen som aldrig kan tas tillbaka. Att 1,5 miljon människor, och den stora majoriteten kvinnor, har lärt sig läsa och skriva, det är en bestående framgång. Och det är någonting som dagens kritiker av Venezuela aldrig talar om. Och samma sak med alla de liv som har räddats genom insatser från de tiotusentals kubanska läkarna i fattiga kåkstäder och på landsbygden. Det är också någonting som kritikerna talar tyst om. Kommunistiska partiet, vi har ända sedan den här tiden, eller egentligen ända sedan kuppförsöket mot Hugo Chávez i april 2002, så har vi stått solidariska med Venezuela och dess försök att bryta sig loss från USAs grepp. På senare år så har vi byggt upp en vänskaplig relation med Venezuelas ambassad här i Sverige. Och det är förklaringen till att Moira Mendes Romero är här hos oss ikväll. Jag vill säga så här, att partiet har kontakt med representanter för regeringen Maduro, det betyder ju inte att vi är överens om precis allt. Tvärtom så finns både stort och smått som vi kan förhålla oss kritiska till. Men kommunisterna i Sverige står till 100% bakom Venezuelas regering och folk när det gäller deras rätt att själva välja väg. Vi står till 100% bakom Venezuela mot imperialismens återkommande politiska, ekonomiska och ofta våldsamma attacker på landet. Och den här solidariteten, den är viktigare än någonsin nu när läget i Venezuela är svårt. Och till skillnad från Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiets ledning så vill jag säga att vi sviker inte våra vänner. Vi väljer alla dagar i veckan, året om, Venezuela framför USA. Och det gör vi som sagt även när läget är svårt. Ett stort problem för Venezuela, det är att den mediebild som sprids i västvärlden är så ensidig. Det är inte nyheter. Det är högerpropaganda för att störta vänsterregeringen. Jag vet inte om ni läste den, men Expressen hade en artikelserie för några veckor sedan. Det var något av det värsta jag har läst. Venezuela kallades för mördarlandet, där socialistdiktatorn Maduro använde hungern som politiskt vapen mot det egna folket. Det är för att bemöta den här propagandabilden som vi har bjudit in Moira Mendes Romero. Det är ett vittnesmål som tyvärr aldrig kommer att publiceras i de stora medierna. Men vi som är här idag, vi får göra vad vi kan för att sprida det här vidare. Så, Moira Mendes Romero, bienvenido a la casa del Partido Comunista de Suecia. Agradecer al Partido Comunista por la invitación. Esta noche Patrick me pidió expresamente, si es posible, que a lo largo de la intervención desmintiera las matrices principales contra Venezuela, que son ¿por qué se dice que en Venezuela hay una dictadura y hay una crisis humanitaria? God kväll allihopa, och först vill jag tacka Kommunistiska partiet för att ha bjudit in mig till det här mötet. Och tillsammans med Patrik så har jag lagt upp mötet så att jag vill bemöta de här 4 stora argumenten och lögner som man sprider om Venezuela. Y a lo largo de mi exposición voy a explicar el contexto de la guerra en la que se encuentra Venezuela, y eso va a explicar por qué no existe ninguna dictadura ni tampoco una crisis humanitaria. Och jag kommer också gå in på det här kriget som förs mot Venezuela.
Det finns ingen hunger i Venezuela. No hay crisis humanitaria ni dictadura. Det finns varken diktatur eller en humanitär kris. Bueno, lo primero que hay que saber es que el conflicto venezolano no es un conflicto normal y corriente entre venezolanos, sino que el conflicto venezolano se ha convertido en un conflicto geopolítico. Jag vill säga att konflikten i Venezuela är ingen konflikt mellan venezuelaner, utan det är en geopolitisk konflikt. Primero que todo voy a identificar cuáles son los principales actores de este conflicto. Och först vill jag då identifiera vilka är de största deltagarna i den här konflikten. El chavismo en Venezuela se enfrenta, tiene un frente nacional y un frente de ataque internacional. O sea, Venezuela está enfrentada, nacionalmente enfrenta a un grupo de personas y internacionalmente otro grupo. I Venezuela, i landet, så finns det då en motsättning mellan nationella grupper och också en internationell grupp eller fiende. Los adversarios nacionales son una oposición que es antidemocrática. Och en av de nationella motståndsgrupperna då är den internationella gruppen. No es una oposición normal, es una oposición que no ha ganado por los votos, por las elecciones, y por eso recurre, la mayoría de ella, a la violencia para recuperar el poder. La oposición en Venezuela no se rige por las reglas de la democracia. Oppositionen i Venezuela respekterar inte och styrs inte av demokratiska regler, utan när de inte lyckas på den vägen så istället ägnar man sig åt våldsamheter och våldsamma övergrepp. Recurre a la violencia. Man tar till våld. Y es dependiente de las decisiones de Estados Unidos. Och de är helt beroende av beslut och direktiv från USA. El conflicto en Venezuela es conducido principalmente desde Estados Unidos. Så i stort sett så leds hela den här kampanjen och kriget mot Venezuela ifrån USA. Bien, entonces tenemos a los adversarios nacionales, tenemos a una oposición antidemocrática, tenemos los grandes empresarios. Vi har ju då inom landet en antidemokratisk falang och så har vi de stora företagen. Tenemos a la cúpula eclesiástica, la iglesia. Och vi har den kyrkan som har stor makt. Tenemos a la clase media, media alta, alta. Vi har medelklassen och övre medelklassen och överklassen emot oss. En otras palabras, a nivel nacional se trata de un conflicto de clases. Så vad det gäller nationell nivå så handlar det om en klasskonflikt. A nivel internacional, Venezuela o el chavismo se enfrenta a Estados Unidos. Men när det gäller internationellt så hotas ju då också chauvinismen utav USA. Se enfrenta a las grandes empresas de Estados Unidos relacionadas con el gobierno de Estados Unidos, por ejemplo, las multinacionales de petróleo. Och också de stora företagen i USA, till exempel vad det gäller oljebolagen, är också vår fiende väldigt aktiva. Se enfrenta a los aliados de Estados Unidos, Canadá, la Unión Europea. Och också med de som är allierade med USA, som Kanada och EU. Y a nivel de América Latina se enfrenta al llamado Grupo de Lima. Och vad det gäller situationen i Latinamerika så hotas de av gruppen Se llama Grupo de Lima. Det är en grupp som kallas för Lima-gruppen. En ese Grupo de Lima están Colombia, Perú, Argentina, Brasil, Chile, los países de derecha de la región. Ja. Så till den här gruppen så hör länder som Colombia, Peru, Argentina, Brasil, Chile, det vill säga högerländerna i Latinamerika. Entonces Venezuela día a día enfrenta una guerra internamente y desde afuera, al mismo tiempo, simultáneamente.
Så Venezuela utsätts dagligen då samtidigt utav ett inre hot och ett yttre hot. Ambos adversarios, nacional e internacional, lo que buscan es recuperar el poder político de Venezuela. Och vad båda de här grupperna då söker efter har som mål, det är att återta makten över Venezuela. Y cuando a nivel local la oposición fracasa, entonces el frente exterior arrecia o intensifica el ataque contra Venezuela. Så att om man inom landet på lokal nivå misslyckas med sina attacker mot landet, mot regeringen, så får de stöd och hjälp utifrån. Vamos ahora a entender cuáles son las razones por las cuales Estados Unidos atacan al chavismo y atacan a Venezuela. Nu ska vi se vad är det för skäl till att USA så hårt attackerar Venezuela och chavismen. En primer lugar, por la necesidad de controlar la región, de reganar el control del completo del continente americano. Ja, för det första så har de ju ett starkt behov av att återta hela kontrollen över hela Latinamerika. Se trata de una disputa geopolítica contra Rusia y China. Det är en geopolitisk motsättning emot Ryssland och mot Kina. Porque Rusia y China ahora tienen un relacionamiento más estrecho con América Latina y eso supone una amenaza para Estados Unidos. Och eftersom Ryssland och Kina har närmat sig så innebär det här en mycket större hot emot USA. Por tanto, el petróleo de Venezuela está en la mira de Estados Unidos. Så att Venezuelas olja är ju det som USA har i blickfånget. Y no puede permitir, Estados Unidos no puede permitir que Rusia o China se hagan del control del petróleo de Venezuela. Och de vill absolut till varje pris hindra att Ryssland och Kina får kontroll över oljan i Venezuela. En segundo lugar, ¿por qué nos ataca Estados Unidos? Porque necesitan recuperar la producción de petróleo, el control de la producción del petróleo. Och ett annat skäl är att USA vill ta tillbaka kontrollen över oljeproduktionen. Cuando el presidente Chávez comenzó o tomó el poder, recuperó la independencia de Venezuela y el manejo de nuestros recursos naturales. Så när Chávez kom till makten så såg han ju till att ta tillbaka då kontrollen så att Venezuela fick kontroll över sin olja. Y expulsó a Estados Unidos de Venezuela. Och de kastade ut USA ur Venezuela. Ahora ellos quieren volver a recuperar ese control. Och det är självklart att nu vill ju USA ta tillbaka den kontrollen. Para Estados Unidos es una amenaza que Venezuela esté planteando en este momento que el petróleo se venda en moneda distinta al dólar. Och just nu som är ett stort hot för USA, det är att Venezuela har bestämt att sälja olja en yuanes, en petro, att de ska sälja den alltså inte i USA-dollar utan i yen eller i petros som är en ny valuta. El petro para Estados Unidos es una amenaza también. Och just petron är ett väldigt stort hot mot USA. Y en tercer lugar, el chavismo, como el chavismo representa una amenaza contra Estados Unidos como proyecto popular, como un proyecto popular, soberano, latinoamericano. Och eftersom Chávez tankar chavismen som är folkligt förankrad så utgör den ett hot. Por tanto, Estados Unidos se ha propuesto acabar con el chavismo, acabarlo, eliminarlo, como sea. Därför har USA beslutat att till varje pris göra slut på chavismen. Y vemos cómo está aplicando ataques fulminantes contra el gobierno y la población. Och det är därför som vi nu får ta del av sådana fruktansvärda anklagelser mot regeringen och lögner om situationen. El conflicto venezolano es bastante complicado, ¿no? Y me gustaría expresamente
¿cuáles son las estrategias del ataque contra el chavismo que están planteadas en este momento? Och konflikten är ganska komplicerad och därför så skulle jag vilja förklara lite de olika strategier som USA har för att attackera landet. Bueno, en primer lugar hay una guerra económica, bloqueo económico, bloqueo financiero contra Venezuela. Först så gäller det ett ekonomiskt krig som riktas emot Venezuela, framförallt genom blockaden. Como saben, nos han aplicado sanciones que poco a poco van a irse evolucionando hasta llegar al bloqueo que tiene Cuba. Så att de olika sanktionerna som USA riktar mot Venezuela långsamt, de kommer att bli precis i verkligheten samma situation som blockaden emot Kuba. Una guerra mediática, una guerra psicológica. Och det är också en massmediskt krig och psykologiskt krig som förs. Violencia callejera sembrada al interno de Venezuela. Man uppmuntrar då till våld och till våldsattacker på gatorna i landet. Con la penetración de grupos violentos, de paramilitares, etc. Man använder då gangstergrupper och också paramilitära grupper. Con la intención de iniciar una guerra civil entre venezolanos. Och syftet med det här det är att få igång ett inbördeskrig i Venezuela. Existe también un saboteo al diálogo nacional entre oposición y gobierno. Och det finns också sabotage emot de samtal som man försöker ha mellan oppositionen och regeringen. Estados Unidos, después de largas negociaciones, cuando hemos estado a punto de firmar un acuerdo, Estados Unidos impide que haya una firma de un acuerdo de paz. Så när situationen har varit så att man varit nära att kunna underteckna ett dokument, ett slags fredsdokument mellan oppositionen och regeringen, så har USA lagt sig i och skapat en situation för att man förstör hela processen. Hay un asedio internacional contra Venezuela con la intención de aislar internacionalmente a Venezuela. Hay un asedio, asedio es como unos ataques permanentes sobre Venezuela internacionalmente. Para aislar, un acoso. Sí. Harassment como international harassment. Så det finns alltså ett ständigt pågående trakasseri utav Venezuela. Últimamente, otra estrategia nueva que acaban de desarrollar es lo del efecto migratorio. Sen finns det en ny strategi som då gäller som då för med sig en migrationsrörelse. Están manipulando con este argumento para dar a entender que los venezolanos están huyendo fuera del país y hay una crisis de refugiados venezolanos. Och man målar upp då att det finns en sån fruktansvärd kris i Venezuela så att man får folk att lämna landet. Y por último, hay una amenaza de intervención militar contra Venezuela. Och till sist så finns det också då ett starkt hot av en militär intervention i Venezuela. Entonces, todas estas 7 estrategias se aplican de manera simultánea o permanente sobre Venezuela para desaparecer el chavismo y desaparecer el gobierno de Maduro. Så de här 7 strategierna som jag har redogjort för nu, de pågår samtidigt hela tiden och för att då destabilisera situationen och för att kunna då göra upp med chavismen. Muy brevemente voy a desarrollar cada una de esas estrategias para que entiendan un poco de qué se trata. Jag ska utveckla en av de här strategierna så att ni förstår vad det handlar om. Okay. En primer lugar tenemos la guerra económica y lo que se ha denominado el factor hambre.
Ja, vi har först ju naturligtvis det ekonomiska kriget och den här faktorn som då är hunger. Aquí también esta guerra económica se lleva en dos niveles, a nivel nacional y a nivel internacional. Och den ekonomiska krigföringen finns på två nivåer, dels nationellt och dels internationellt. En 2013, cuando muere el comandante Chávez y es electo el presidente Maduro para suplantarlo, en el 2013 se intensifica esa guerra económica contra Venezuela. Och år 2013, när Maduro då väljs, så intensifieras det här kriget. Entonces el empresariado nacional coadyuva o ayuda a que haya desabastecimiento de productos. Och de nationella storföretagen såg till att försvåra tillgången till livsmedel och andra varor. Acaparamiento también de productos, o sea, se produce poco y lo poco que se produce se esconde para no venderlo. Så att man såg också till då att det producerades lite som möjligt och det som producerades, det gömde man. Por eso se ven en la televisión, en la prensa, que no hay suficientes alimentos y medicinas. Därför så kan man då gå ut i massmedia och säga, titta här, det finns inte tillräckligt med mat och inte tillräckligt med mediciner för folket. Lo poco que existe se extrae en contrabando masivo hacia Colombia. Es smuggling. Contrabando de masivo es como hacia Colombia. Ja, så därför så går de här varorna, det lilla som produceras och som göms och som man har lagt beslag på, det smugglas sedan över till Colombia. Colombia es un actor, juega un papel activo en la guerra contra Venezuela. Och Colombia har en mycket aktiv roll i kriget mot Venezuela. Como país fronterizo. De har ju gränser med Venezuela. Y luego hay una especulación inducida. Inducida es que es creada, ¿no? A propósito. No responde a la economía normal, sino que la inflación es inducida. O sea, existe una página web que se llama Dollar Today. Det finns en webbsida som heter Dollar Today, que establece un tipo de cambio paralelo, como black market, el dólar. Okej, där då dollarn finns på en växelkurs på en svart marknad. Y los productores nacionales fijan sus precios dependiendo de ese dólar. Och därför så prissätts varorna i landet efter den här kursen på den här dollarsidan. Esa página web Dollar Today es manipulada desde Estados Unidos. Och den här sidan Dollar Today manipuleras och styrs helt ifrån USA. Entonces, si el dólar a la tasa de cambio oficial tiene un precio, el Dollar Today le establece 700% más de lo que realmente vale el dólar. 700%. Då kan den här dollarsidan då manipulera det hela så det kan bara dollarn då ligger där då 700% över den normala officiella kursen. Por eso se trata de una inflación inducida desde el exterior. Så att den inflation då som har skapats i Venezuela är skapad utifrån. En Venezuela existe en este momento una hiperinflación. Det är en hyperinflation nu i Venezuela. Y eso tiene un propósito político. Och det har naturligtvis politiska syften. Y es desesperar a la población. Det är för att folket ska bli helt förtvivlat. Que le falte alimento, medicinas, Att de inte har mat, inte har mediciner, inga varor. Ajá, exacto. Y la cotidianidad del individuo se hace más difícil. Comprar un desodorante o comprar un antibiótico, que aquí es algo normal, allá es titánico.
Så därför kan det uppstå situationer att det här bara att man måste köpa en deodorant eller en shampoo är nästan omöjligt, någonting som för oss är en självklarhet men som blir stor svårighet. El propósito de esta guerra económica es hacer la vida cotidiana de un individuo insoportable. Och syftet är naturligtvis att skapa en situation för vanliga folket som man absolut inte kan stå ut med. ¿Y eso por qué? Porque más adelante lo voy a explicar, pero el pueblo venezolano, la mayoría del pueblo venezolano es chavista en las bases populares. Och jag ska förklara senare, men varför det är så här. Men jag vill säga då först att den stora delen av det venezuelanska folket är Chávez-anhängare. Y a pesar de todos los ataques que ha habido contra el pueblo no deja de ser chavista. Så trots alla då attacker emot folket så slutar inte det venezuelanska folket att vara Chávez-anhängare. Entonces el efecto psicológico de esta guerra económica es justamente que la gente se desespere y ya diga, yo no quiero chavismo, no quiero izquierda, no quiero nada, quiero que vuelva a la derecha para que todo vuelva a la normalidad. Så därför vill man då skapa istället en stor förtvivlan hos människor som man till slut säger att jag orkar inte med det här längre, jag struntar i Chávez idéer, jag struntar i det som är politiken, jag vill bara att det ordnar sig, att det blir som det var förr. Entonces, a nivel nacional, es el ataque, la guerra económica busca que haya un levantamiento, una explosión social, el pueblo se levante contra el gobierno y derroca el gobierno. Esa es la idea. Så tanken är då bakom den här ekonomiska krigföringen att det ska gå så långt att folk i sin förtvivlan gör uppror och att man på det sättet då får avsatt den nuvarande regeringen. A nivel internacional, el ataque se produce, la agresión contra Venezuela se produce de otra manera, ¿no? Men tittar man på den internationella kampen mot Venezuela så sker det på ett annat sätt. Primero, a través de las sanciones económicas de Estados Unidos, Unión Europea, Canadá. Ja, först då genom de sanktioner som landet utsätts för från USA, Kanada och EU. Y con estas sanciones busca que Venezuela no pueda, por ejemplo, pagar su deuda externa. Och de här sanktionerna till exempel går ut på då att Venezuela inte ska klara av att betala av sin utlandsskuld. O refinanciar la deuda externa. Eller att refinanciar att åter cuando exactamente att omförhandla utlandsskulden. Impedir el relacionamiento de Venezuela con empresas o socios privados de Estados Unidos. Las sanciones de Estados Unidos prohíben eso. Också se till att bryta alla kontakter emellan då Venezuela och företagare i USA. Otra agresión es el bloqueo financiero contra Venezuela. Och sen har vi också den finansiella aggressionen emot Venezuela. El año pasado Venezuela estuvo a punto, estaba contra la pared y Venezuela, el presidente Maduro logró zafarse de esa trampa y se convocó la Asamblea Nacional Constituyente. Bueno, yo voy a explicar eso más adelante mejor, ahorita no te Förra året till exempel så ställdes Maduro mot väggen och lurades in i en fälla. Entonces, Trump en agosto del año pasado aplicó un bloqueo, sanciones que implican el bloqueo financiero. Bueno, sí. Ja. Så Trump i augusti förra året drog igång då en politik som blev då en finansiell aggression. Venezuela no puede hacer pagos ni recibir pagos a través
del sistema financiero internacional. Så att Venezuela kan inte ta emot eller betala genom internationella finansieringsinstitut. La banca internacional impide que Venezuela compre alimentos o medicinas. Sí, la banca internacional. Den internationella banken ser till att förbjuda att Venezuela kan köpa mediciner eller y alimentos och matvaror. El Deutsche Bank, estoy hablando de Deutsche Bank, Commerce Bank, no permiten las transacciones internacionales para que nosotros paguemos la compra de alimentos och mediciner. Så det gäller alltså olika banker, också tyska banken och andra banker som absolut inte får lov att handla eller förmedla då betalningar från Venezuela eller till Venezuela. Ese bloqueo financiero también nos impide, por ejemplo, pagar nuestras obligaciones financieras, nuestros créditos internacionales. Och det är likadant att vi förhindras att betala de internationella krediter som vi har och som vi vill betala. También nos impide acceder a nuevas fuentes de financiamiento. Och vi kan inte heller se till att stoppa våra närmanden till andra finansieringsformer. En otras palabras, o sea, nos tienen de manos cruzadas, no podemos relacionarnos con el mundo exterior para asfixiarnos. Vi sitter alltså med händerna bundna och har ingen möjlighet att kunna vända oss till några andra utvägar i världen. Entonces, a nivel interno ya el pueblo está asfixiado y con estas medidas internacionales no podemos aliviar al pueblo trayendo medicinas o alimentos porque nos bloquean las cuentas. Så på grund av den här internationella aggressionen mot Venezuela så kan det venezuelanska folket inte få tag i mediciner och matvaror. Så att på det sättet så... El objetivo de esto es inducir una crisis humanitaria. Och målet är då att man ska få fram en humanitär kris i landet. Más adelante vamos a explicar por qué el petro es una salida a este bloqueo, ¿no? Pero... Jag ska komma till sedan och förklara varför petron, den nya valutan, kan vara en räddning för oss. El otro ataque o agresión internacional es lo que ya comentaba la página de Dollar Today. Och den andra sidan av den här internationella aggressionen är det som jag nämnde om den här dollarwebbsidan. Que es un arma política para destruir la economía venezolana. Och det är ett politiskt vapen för att förstöra Venezuelas ekonomi helt och hållet. También se ha utilizado las agencias calificadoras de riesgo para inducir un, ¿cómo se llama esto? Un default a Venezuela, como que si cae en bancarrota. Ellos, hay agencias calificadoras de riesgo. Por ejemplo, un país tiene deudas, nosotros pagamos esas deudas a tiempo. Pero aún así, esas agencias calificadoras dicen, no, tu nivel de riesgo como país es muy alto. Entonces, yo no sé cómo explicar. No sé si hay algo en español que... Alltså, jag förstår det då, så finns det, alltså, man kallar för då en kvalificeringsagentur eller någonting. Men det är alltså då att man kan då säga att det är en risk att handla med Venezuela till exempel. Och då så kan det komma till något pålägg eller högre priser. Sí, aumentan ¿cómo se llama? El riesgo país injustificadamente. O sea, Venezuela paga y aún así aumentan el riesgo país para que Venezuela caiga en bancarrota, en default. Så trots att Venezuela vill betala och betalar i tid så förklarar man ändå att det här är ett riskland och att det kan leda till bankrutt om man handlar med landet. La idea de todo esto es culpar al socialismo, el fracaso del socialismo como vía, ¿no? Och det är också då naturligtvis ett syfte att man ska visa att socialismen är totalt misslyckad. Hasta ahora la estrategia más efectiva que ha aplicado el imperialismo contra Venezuela es esta guerra económica.
Och det mest effektiva vapen som USA har kunnat vända mot Venezuela har varit det här ekonomiska kriget. Hasta ahora al chavismo le había costado trabajo encontrar una respuesta. ¿Cómo responder a esa agresión? No sabíamos cómo responder a esa agresión. Och vi då med vår Chavez-politik har haft svårt att komma fram till vilket sätt hur vi ska kunna svara tillbaka på de här anklagelserna, de här attackerna. Pero recientemente lanzamos el petro como una medida para divorciarnos del dólar y tener independencia y burlar ese bloqueo financiero. Och det var då som man då kom fram till detta att skapa en ny valuta, petro, som då ska kunna rädda oss ur den här situationen. La segunda estrategia de ataque contra Venezuela es la guerra mediática. Sen har vi ju en annan sida av den här krigföringen som är då den massmediala krigföringen. Como saben, las grandes corporaciones son las dueñas de los medios de comunicación. Och det är så att det är de storföretagarna i Venezuela är de som är ägarna till massmedia. Prensa, televisión, radio, redes sociales. Alltså både vad som gäller sociala medier, radio, tv och pressen. Existe un bloqueo mediático contra Venezuela. Och vi har alltså en sådan massmedia-blockad mot Venezuela. Se transmiten lo que llaman fake news sobre Venezuela. Och man publicerar det som man kallar för fake news, alltså falska nyheter om Venezuela som sprids i världen. Reportajes, noticias sesgadas, ¿cómo se llama eso? Sesgadas negativas sobre Venezuela. Och man skapar då hela tiden negativa bilder utav Venezuela. Imponen matrices de opinión contra Venezuela, como que hay una dictadura, una crisis humanitaria. Och man upprepar hela tiden att Venezuela är en diktatur och här är det en jättestor kris. Bueno, justamente todos estos ataques van dirigidos a producir ese resultado, que haya una crisis humanitaria, por ejemplo. Och målet med alla aktionerna är då att skapa en humanitär kris. Pero no lo han logrado. No lo han logrado. Men de har inte lyckats hittills. Y sin embargo, los medios de comunicación reflejan que sí existe. Y sin embargo, no hay ninguna crisis humanitaria, pero los medios de comunicación afirman que sí existe esa crisis, ¿no? Och det finns alltså ingen humanitär tragedi i Venezuela, men alla dessa massmedia upprepar hela tiden att det är så. Estados Unidos, en otras palabras, ha ganado también la guerra mediática contra Venezuela porque ha impuesto una matriz de opinión. Man kan ju säga att i det här fallet så har faktiskt USA lyckats med att sprida den här bilden i massmedia. Så att, för den har ju blivit den som upprepas överallt i världen. El caso de Suecia es emblemático. Es un ejemplo. I Sverige till exempel är ett bra exempel på det här. Los medios de comunicación en Suecia solamente reflejan noticias negativas sobre Venezuela. För alla medier i Sverige återspeglar bara negativa nyheter och sidor hos Venezuela. Y por ejemplo, cuando nosotros tratamos de ofrecer un analista político independiente que refleje otra versión de los hechos, ellos cierran la puerta. Los medios de comunicación suecos cierran la puerta. Så att när vi försöker föra fram då neutrala analytikers syn på Venezuela så stänger man sina dörrar här i Sverige och vägrar att ta till sig de fakta. No les interesa desmentir o ofrecer el otro lado de la verdad. De är inte ett dugg intresserade av att föra fram någon annan sida av sanningen. La otra estrategia o agresión contra el chavismo, que es la tercera, es lo de la violencia en las calles. Och sen tredje form av de här attackerna, det är då våldsamheterna på gatorna i städerna.
El año pasado, entre abril y julio del 2017, se desató una ola de violencia en las calles en Venezuela. Så förra året i april till juli så var det en våg utav oroligheter och våld som svepte över landet. La extraderecha, sí, la ultraderecha venezolana llamó a los venezolanos a salir a las calles a exigir la renuncia del presidente Maduro. Så ultrahögerkrafterna uppmanade hela tiden att folk skulle ut på gatorna och kräva att Maduro skulle avgå. Utilizaron a los venezolanos de oposición que no están de acuerdo con el gobierno como un escudo humano. Och de använde oppositionen då, som naturligtvis inte är överens med Chávez-tankarna, som en sköld. Escudo como human shield. Como un escudo humano. Ja, som en mänsklig sköld. Porque al mismo tiempo que el ciudadano común salía a protestar, había un grupo de paramilitares y lo que se llaman grupos de choque o grupos de violentos entrenados para generar violencia. Så samtidigt som man fick folk att gå ut och protestera så hade man då dragit i trådarna för paramilitära och andra våldsgrupper. Y hubo una manipulación psicológica. Ellos se presentaban como grupos de resistencia. Och de presenterade sig själva då som motståndsgrupper. Como una cruzada democrática, como the Crusades, ¿no? Ja, att det var ett korståg för demokrati. Y el objetivo era, por supuesto, mediático, ¿no? Och motivet var ju naturligtvis att komma ut med den här bilden i massmedia. La violencia fue tan fuerte que se le fue de las manos. Och våldsamheterna blev så starka och intensiva så att de som stod bakom det här förlorade greppet om det, om situationen. Empezó una escalada de violencia cada vez mayor. Så det blev en upptrappning utav våldet, så det blev tuffare och hårdare. Comenzaron a utilizar niños en estos grupos de violencia. Och i de här våldsamma grupperna så började man använda barn. Y el odio llegó a niveles tan altos que comenzaron a quemar personas vivas. Och hatet stegrades så att man till och med kom att bränna levande människor. Quemaron 29 personas. Man brände 29 personer. Que parecían chavistas, ¿no? Som eran chavistas. No, parecían, no eran. De var inte chavistanhängare, men de skulle spela den rollen. Man anklagade dem för att vara det. Entonces, cuando esto ocurrió, hubo un impacto porque los mismos seguidores de la oposición ya no podían parar esa violencia y ellos mismos eran víctimas de esa violencia de estos grupos violentos. Så att då, eftersom oppositionen då helt hade tappat greppet om hela situationen så blev de själva offer för hela denna våldsvåg. Entonces, ¿cuál era el propósito de esta violencia? Primero, un efecto mediático internacionalmente. Och vad var syftet med hela den här våldsupptrappningen? Ja, det var ju då först och främst att man skulle få skapa den här mediebilden som skulle föras ut över världen. Mostrar al presidente Maduro como represor de los manifestantes, violador de derechos humanos. Och man ville få Maduro att framstå då som en förtryckare, en som trampade på de mänskliga rättigheterna. Y el segundo objetivo era crear miedo en la población, intimidar a la población. Och det var också meningen att man skulle skapa en stor rädsla hos befolkningen. No se podía salir a la calle, impedían que la gente fuera a trabajar el día a día. Folk vågade inte gå ut, folk vågade inte gå till sina arbeten. 121 personas resultaron muertas.
och 120 personer dog. Casi 2.000 heridos. Casi. Sí, casi cerca de almost 2,000 injuries. Casi es almost. Bueno, exactamente 1950. Det var siffran 1950 som var svårt sårade. Sí, se atacaron instituciones públicas, edificios públicos, comercios privados. O sea, Man attackerade offentliga byggnader, privat företagsamhet. Sabotaje o destrucción del sistema eléctrico nacional. Sabotage också emot det nationella elsystemet. Entonces, esta estrategia de violencia fracasó para la oposición, fue fallida para la oposición. Så hela den här taktiken med våldsamheterna blev ett misslyckande för oppositionen. Porque llegó a niveles tan altos que la población, incluso la de oposición, comenzó a rechazarlo. Så att det gick så långt så att alla då, och också oppositionen själva, började att ta avstånd ifrån våldsamheterna. Y al mismo tiempo produjo el efecto contrario, ¿no?, de lo que querían. Las fuerzas chavistas hasta ese momento estaban un poco desmotivadas. Och man kan säga att det också blev en effekt som var den motsatta. Chavismen var vid den tiden lite var lite oorganiserad, omotiverad. Ajá, exacto. Justamente por toda esta guerra psicológica, ¿no? Pero gracias por esta estrategia fallida de violencia, se recompuso la fuerza del chavismo, se unió el chavismo fuertemente. Men resultatet blev att chavismen stärktes och enades, och så det blev en stark opposition emot protest emot oppositionens agerande. Okay. A ver. Okay. El otro ataque, bueno, ya lo mencioné, Estados Unidos, el saboteo contra el diálogo nacional y la reconciliación entre gobierno y oposición. Och det som jag nämnde förut också då som spelade in, det var ju sabotagen ifrån USAs sida vad det gällde de försök som man gjorde till just det, bra, tack, försoning. Bueno, no voy a profundizar en esto, pero sí es importante decir que el gobierno y la oposición duraron 2 años negociando un acuerdo de convivencia, ¿no? Jag ska inte fördjupa mig så här väldigt mycket i den här saken, men regeringen och oppositionen under 2 år höll på med förhandlingar för att nå fram till något de kunde enas om. Y justamente cuando estaban a punto de firmar el acuerdo, Estados Unidos llamó y la oposición no firmó. Så precis när man skulle skriva under de här dokumenten så ringde USA till oppositionen förstås och sa nej, ni får inte skriva på. En realidad el contenido del acuerdo, lo que decía el acuerdo, era desmontar toda la estrategia que Estados Unidos ha tejido contra Venezuela durante todos estos años. Entonces no les convenía que la oposición la firmara. För att det som skulle skrivas på i det här dokumentet, det var att man skulle montera ner och kritisera att man skulle vara överens om detta i landet mot USAs agerande mot landet. Och det är klart att USA inte var intresserad av ett sådant dokument. En cuanto a la otra estrategia de acoso internacional contra Venezuela, En annan strategi då som gäller trakasserier mot Venezuela på internationell front. Hubo un ataque simultáneo contra Venezuela para desestabilizarla, ¿no? Och det var då en attack som genomfördes samtidigt emot Venezuela.
Entonces, por ejemplo, el presidente Chávez siempre luchó por la integración de América, de nuestra América, de Latinoamérica. Chávez kämpade alltid för en integration av alla länder i Latinamerika. Y forjó o creó nuevos organismos para expulsar de esos organismos a Estados Unidos y trabajar solamente con la integración latinoamericana y del Caribe. Och han ville att man då tillsammans skulle se till att skapa nya förbund och överenskommelser som uteslöt USA, som kastade ut USA från Latinamerika, och att man istället skulle ena sig på den latinamerikanska kontinenten. Pero Estados Unidos en los últimos años se ha dado la tarea de destruir esa unión o esa integración latinoamericana. Och USA har gjort allting för att förstöra de här olika överenskommelserna och samarbetsorganisationer som har skapats. Y ha trabajado con los gobiernos de derecha de la región, de allí el nacimiento del Grupo de Lima, ¿no? Och de har då arbetat med alla högerkrafter, och ett resultat av detta var den här Lima-gruppen. Entonces, estos países del Grupo de Lima han asumido posiciones hostiles contra Venezuela. Så att alla som är med i den här Lima-gruppen har intagit fientliga positioner mot Venezuela. A nivel de la Organización de Estados Americanos han apoyado medidas para demonizar, para aislar a Venezuela dentro de la organización, por ejemplo. Så att man har försökt då inom OEA, den organisation, där har man då försökt att USA har drivit igenom att man ska demonisera Venezuela och svartmåla Venezuela. Expulsaron a Venezuela o la suspendieron a Venezuela del Mercosur. Och man såg till att Venezuela slängdes ur Mercosur. Y a nivel de otros organismos internacionales como el Consejo de Derechos Humanos de la ONU. Och vad det gäller Kommissionen för mänskliga rättigheter i FN så también se no, sino que nos atacan y man använder Kommissionen för mänskliga rättigheter för att attackera Venezuela, att de bryter mot dem. Por otro lado, Estados Unidos hace llamados, altos representantes del gobierno de Estados Unidos hacen llamados permanentes llamados a las Fuerzas Armadas Nacionales Venezolanas para que se alcen militarmente contra el gobierno. Ja, USA har också sett till med olika samtal och ringt och kontakter med den venezuelanska armén för att uppmana dem att göra upp med chavismen. Hay un diputado en el Congreso de Estados Unidos que se llama Marco Rubio, de origen cubano. Él es uno de los principales promotores de la política contra Cuba y Venezuela en el gobierno de Estados Unidos. Och i USA så finns det en kongressledamot som heter Marco Rubio, som är kuban från början och som gör allt för att attackera Venezuela och Kuba. El propio ex canciller Rex Tillerson, con muchos intereses petroleros en Venezuela, por supuesto, también ha hecho llamados constantes haciendo un llamado a las Fuerzas Armadas también. Och också Tillerson har på sin tid hela tiden haft kontakt med armén i Venezuela för att försöka få dem att göra uppror. El vicepresidente de Estados Unidos, Pence, ¿cómo que se llama? Mike Pence, no. No me acuerdo el nombre, pero Pence. Ahorita no veo. Sí, el vicepresidente de Estados Unidos también. Vicepresidenten i USA, fast när jag inte kommer ihåg just nu, har också hållit på med sådana här aktioner. El director de la CIA, el ex director de la CIA, ahora nuevo canciller de Estados Unidos, Mike Pompeo. Och sen har vi då före detta CIA-presidenten, numera
Inrikesminister. Utrikesminister. Just det. Es. Bueno, es. Ha declarado abiertamente que la guerra económica contra Venezuela va por buen camino, así tal cual. Han har helt öppet förklarat att kriget mot Venezuela kommer att fortsätta. Entonces, el gobierno de Estados Unidos abiertamente ha llamado entonces a nuestras fuerzas militares a que se subleven contra el gobierno y derroquen al gobierno de Maduro. Så USAs politiska företrädare har alltså på olika sätt kontaktat Venezuelas armé och uppmanat dem att göra upp med sin regering. Recientemente, el ex canciller de Estados Unidos, Rex Tillerson, hizo una gira por toda Latinoamérica. Alldeles nyligen så gjorde då före detta ministern Tillerson en resa genom Latinamerika para coordinar acciones contra Venezuela. Och han vill alltså samordna ageranden mot Venezuela. Querían tantear como probar qué tanto respaldo habría a una intervención militar contra Venezuela. Och ville liksom känna sig för och kolla hur mycket stöd det fanns för att göra en militär invasion i Venezuela. También su interés era contrarrestar la enorme influencia de Rusia y China en la región. Och också att motarbeta växande närvaron från Ryssland och Kina i Latinamerika. Esa gira conocida, el interés de la gira era justamente relanzar o revivir la llamada doctrina Monroe. Och det gick ut på att återuppliva Monroe-doktrinen. La doctrina Monroe dice, eso de hace muchos años, América para los americanos. Den doktrinen sa ju Amerika till amerikanerna. En otras palabras, el gobierno de Estados Unidos tiene como objetivo expulsar a China y Rusia de América Latina y recuperar sus espacios perdidos en América Latina. Så de vill till varje pris då få Ryssland och Kina därifrån och istället att USA ska ta tillbaka den platsen de hade. Att det är deras bakgård. Recientemente, debido a que el ataque o la estrategia de la violencia, en Venezuela se trató de implementar la violencia para inducir una guerra civil, ¿no? Ja, med det som jag pratade om, alla dessa våldsamheter, den strategin, det var ju för att få igång ett inbördeskrig. El pueblo, justamente el año pasado, entre abril y julio del 2017, esa violencia tenía como objetivo esa guerra entre venezolanos, que se prendiera una guerra interna en Venezuela, ¿no? Ja, och den våldsamma perioden jag pratade om förr, från april till juli 1917 förra året, det var ju tanken att det skulle leda fram till ett inbördeskrig. Pero Estados Unidos fracasó, no logró ese objetivo. Los venezolanos, al contrario, el efecto fue todo contrario. La gente se reagrupó, se unió más hacia el chavismo y rechazó a la oposición. USA misslyckades med den här taktiken för att effekten blev ju det motsatta, att venezolanerna enades och stärktes i sina attacker tillbaka mot högern i Venezuela. De haberse producido, de haber ocurrido una guerra civil, eso hubiese servido de justificación para intervenir militarmente en Venezuela. Så att om man hade lyckats med detta att få igång ett inbördeskrig, så skulle det ha varit en anledning då för USA att invadera Venezuela. Bajo la excusa de normalizar la situación, etc. Ja, med den förklaringen att man ville normalisera situationen i landet. Pero como esa estrategia falló, avanzaron hacia una estrategia que es la que están aplicando en este momento, que es la manipulación del efecto migratorio en Venezuela.
Men eftersom man misslyckades med den här strategin så har man då börjat det här nya nu med migrationsrörelsen då i landet. Entonces, la población venezolana, justamente por esta falta de alimentos, de medicamentos, etcétera, esta situación insostenible, muchos jóvenes están huyendo del país, están saliendo del país. Så på grund av den här svåra situationen jag har berättat om med brist på mediciner och på mat så är det många unga människor som vill lämna och lämnar Venezuela. Y la manipulación que están haciendo de eso es que hay una crisis humanitaria en Venezuela y hay una ola de refugiados saliendo de Venezuela buscando sobrevivir. Och då framställer man det här i massmedia som att det är en sån fruktansvärd humanitär kris, en sån fruktansvärd nöd i Venezuela så att folk tvingas att lämna landet för att överhuvudtaget överleva. Y la idea de crear esta imagen es justamente justificar una intervención humanitaria. Och då kan man också ta det här som ett skäl för att göra en intervention utav humanitära skäl. Militar. Men alltså en militär intervention. Bueno, aquí hay otras cosas que iba a decir, pero si no sigo. De manera que el problema entonces, todas estas estrategias se han aplicado simultáneamente a nivel interno, a nivel desde adentro y desde afuera. Så att allt det här som jag har berättat om, alla de här strategierna har pågått samtidigt både inom landet och från utlandet hela tiden parallellt med varandra. Para exterminar el chavismo, para acabar el chavismo. Och målet är att till varje pris få chavismen att försvinna som ideologi. Pero el problema está en que el chavismo no es un gobierno. Men det är så här att chavismen är inte en regering. El chavismo no es el presidente Maduro. Det är inte president Maduro som är chavismen. El chavismo es una identidad política de las clases populares en Venezuela. Chavismen är en politisk identitet för det venezuelanska folket. El chavismo se extendió como el agua en las entrañas, en las raíces de toda la población. No se puede decir. No estoy bien. No, bueno. Väldigt poetiskt. Men chavismen den spreds som vatten som rann ut. Titta på mig. Som ringar på vattnet. Como el agua. Se expandió como el agua. Ja, men vatten rinner ju bort. Sen rinner ut. Och bevattnar rötterna så får det hela kraften att växa. Så. Ja. El chavismo se refleja en movimientos sociales, consejos comunales, ¿cómo se dice? En organización popular. Eso es importante. Ja. Chavismen den framträder ju då i hur folket organiserar sig, hur det finns folkliga råd och hur man just organiserar sig på en folklig nivå. Son millones de personas, millones de venezolanos que sienten el chavismo como una identidad política. Och det är miljoner av venezuelaner som verkligen känner att chavismen är en identitet för en venezuelan. Es una conciencia política, en politisk medvetenhet. Entonces es difícil, por eso ninguna de estas estrategias en el fondo han podido surtir ningún efecto. Det är därför så är det ingen av alla de här strategierna som jag har berättat om har lyckats. Porque los venezolanos están conscientes que un gobierno como Macri en Argentina, como Temer en Brasil,
significaría un retroceso a nivel de derechos sociales. De förstår mycket väl att precis som har hänt i Brasilien och andra länder att om man förlorar chavismen, det är de framgångar som har gjorts, så kommer man tillbaka i ett elände som det var tidigare. Además del chavismo, en el chavismo existe una unión cívico-militar que la impulsó el comandante Chávez, ¿no? Och chavismen har också en folklig militär organisation som Chávez tog initiativ till. El pueblo está unido a los militares. Så att venezuelanska folket är förenade med militära krafterna. Hay un trabajo conjunto. Los militares hacen trabajo social, que antes eso no existe en ninguna parte del mundo, ¿no? Militären till exempel arbetar tillsammans med folket, gör sociala arbeten, och jag tror inte att det finns någon annanstans i världen. ¿Eso qué significa? Eso significa que los llamados del gobierno de Estados Unidos para que la Fuerza Armada se alce contra el gobierno, o los llamados que ellos hacen para que el pueblo se alce contra el gobierno, no surten efecto. Och det är därför att trots att USA har gjort så mycket med så många uppmaningar till militären att göra uppror, så lyckas de inte eftersom det finns den här folkliga förankringen. Porque a pesar del agotamiento de la población con todo lo que está sufriendo, existe un convencimiento interno hacia el chavismo. Så att trots alla de stora problem vi har och bristen på förnödenheter, så finns det en medvetenhet hos människor vad chavismen betyder. Bueno, yo no sé cuánto tiempo tenemos más, pero yo quería decir muchas cosas. Jag vet inte hur mycket tid jag har, jag har inte så mycket jag skulle kunna vilja berätta. No tenemos mucho tiempo. Pero ya va. Pero sí es importante rápidamente hacer un resumen de lo que fue el año pasado y la perspectiva del 2018 ahora. Och det som jag skulle vilja avsluta med är att göra en sammanfattning av vad som hände förra året och perspektiven framåt. El año pasado hubo esos meses de violencia entre abril y julio, ¿no? Y en ese momento Venezuela el gobierno estaba muy golpeado y estábamos contra la pared. Y lo que la jugada maestra o la jugada política del presidente Maduro fue llamar a una Asamblea Nacional Constituyente, convocar la elección de una Asamblea Nacional Constituyente. Så att det som hände, som jag berättade om, hela den här svåra situationen med våldsamheterna där verkligen då regeringen blev ställd mot väggen, så tog Maduro steget, att Maduro tog steget och sammankallade till ett nyval. La Asamblea Nacional Constituyente no existe, creo que no existe en Suecia. Es una invención del socialismo venezolano. Så att det som man kallar för det konstituerade parlamentet, jag tror inte det finns i Sverige, utan det är något som man i socialistiskt system har uppfunnit. La Asamblea Nacional Constituyente está compuesta por el pueblo. Så att det är inga partier, utan det är folket som ingår i det här konstituerade parlamentet. Y luego de la violencia desatada del año pasado, la única manera de recuperar el control y pacificar el país que estaba en llamas era llamando a esa Asamblea Nacional Constituyente, creando esa Asamblea Nacional Constituyente. Så det enda sättet att komma till rätta med de här våldsamheterna under förra årets vår och sommar, det var att skapa det här konstituerande parlamentet. Y esa jugada política del presidente Maduro dejó en jaque mate a Estados Unidos. Dijo en jaque mate, como Chesley, ¿cómo se dice? Exacto. Och den här beslutet från Maduro, den här strategin, det lämnade USA schackmatt. Lo dejó pagaditos granos, como dicen nosotros. Y eso fue una medida arriesgada porque el presidente Maduro no sabía si tendría respaldo popular o no. Och det var ju naturligtvis ett risktagande, för att Maduro kunde ju inte veta om man hade ett starkt stöd eller inte.
pero más de 8 millones de personas fueron a votar. Men fler än 8 miljoner människor gick och röstade. Y con la elección de la Asamblea Constituyente se pacificó el país. Och med valet till det här parlamentet så lugnade situationen ner sig i landet. Inmediatamente se convocaron elecciones, hubo 2 elecciones más en el año 2017. Sedan så kallade man till val 2 gånger till under förra året. Las elecciones a gobernadores el 15 de octubre. Dels så valde man den 15 oktober till guvernörer i gubernörernas provincier. I de olika provinserna. Y de 23 gobernadores, Venezuela tiene 23 estados, ¿no? Y cada estado tiene como un gobernador. Venezuela har alltså 23 regioner eller provinser och alla har då sin guvernör. Y de las 23, el chavismo ganó 19 gobernaciones. Utav de 23 så vann chavismen 19 regioner, 19 provinser. El chavismo está vivo, más vivo que nunca. Så chavismen är levande mer än någonsin. Y luego las elecciones de diciembre, que fueron elecciones municipales. Och sedan i december så var det kommunval. De alcaldes. De 335 alcaldías, el chavismo ganó 309 alcaldías. Så utav de 335 kommuner så vann chavismen 309 kommuner, alltså kommunfullmäktige och borgmästare. ¿Qué demuestra esto? Que a pesar del ataque, de la agresión, el chavismo sigue vivo y va a continuar la revolución adelante. Vad bevisar detta? Jo, att chavismen är levande och kommer att fortsätta att vara levande. Por supuesto, al gobierno le conviene que, a todos nos conviene, que haya paz, diálogo, convivencia pacífica con la oposición. Och vad som är det bästa naturligtvis och vad som regeringen vill, det är att det blir en fredlig överenskommelse med oppositionen. Y por eso venía llevando a cabo un diálogo nacional para firmar un acuerdo de convivencia pacífica, democrática. Så därför så arbetar man med ett dokument som skulle skrivas under där man då arbetade för en fredlig lösning på konflikten. Pero ya dije, la oposición no quiso firmar ese acuerdo en febrero de este año. Det skulle ha skrivits under i februari nu i år, men oppositionen vill inte det. Una de las exigencias de la oposición en esa negociación era que se hicieran elecciones presidenciales de inmediato. Och ett av kraven som oppositionen ställde, det var att det skulle vara ett omedelbart presidentval. Y a pesar de que la oposición no quiso firmar, el presidente Maduro va a cumplir parte de ese acuerdo. Så trots att oppositionen då inte vill skriva under det här dokumentet så har Maduro bestämt sig för att gå dem till mötes delvis. Y por eso llamó a elecciones presidenciales para el 22 de abril. 22. Så därför så utfärdade han att det skulle vara presidentval den 21 april. Esto fue otra jugada política de Maduro que dejó en jaque mate a Estados Unidos. Och det här var ännu ett utspel ifrån Maduro mot USA. A Estados Unidos y a la oposición no le conviene que haya elecciones en este momento. Därför att USA och oppositionen i Venezuela, det passar inte dem alls att ha val just då. Porque están divididos, desgastados y no tienen una base electoral fuerte. Därför att högern är delad och de har ingen riktig ordentlig bas att stå på. Entonces el chavismo ganó 3 elecciones consecutivas el año que viene y este año va a ganar otra más. Så att förra året så vann chavisterna 3 val och de kommer att vinna ett val till i år. Por tanto, bueno, hubo un cambio. Entonces, la estrategia de la oposición o juegas en o participas en las elecciones o te quedas fuera, ¿no?
Så att oppositionen får bestämma då, ska man strunta i valen och delta i valen eller ska man ställa sig utanför? Entonces la oposición, para sabotear estas elecciones presidenciales, ha decidido no presentarse a la contienda electoral, no presentarse a esas elecciones presidenciales. Så därför har de bestämt då att de ska inte delta, inte föra fram någon kandidat i det här presidentvalet. Esa es la MUD, la llamada Mesa de la Unidad Democrática, que es los principales partidos de ultraderecha, ¿no? Esa mesa es la que no quiere participar en los comicios, ¿no? Es la que está negociando. Ellos no la derecha no quiere, ¿no? No, pero es que la derecha está dividida también, ¿no? Están los de ultraderecha, que son los que han pedido las sanciones, y está la otra derecha que sí quiere participar en elecciones. Och oppositionen är inte enad, utan där finns då dels den ultrahögern som absolut inte vill delta i valen utan på det sättet sabotera det, medan den andra högerfalangen vill delta i presidentvalet. Por tanto, hubo un candidato de la oposición que sí decidió disasociarse, dividirse de ese grupo de ultraderecha y de Estados Unidos y se va a presentar a las elecciones presidenciales. Och det är en kandidat som då frigjorde sig från ultrahögern och från USAs påverkan och kraft. Han har då brutit sig ur den här gruppen och han kommer att ställa upp som presidentkandidat. Y por eso la fecha de las elecciones presidenciales se movieron al 20 de mayo, se postergaron para el 20 de mayo. Och sedan då därför så beslöts det att man skulle skjuta på valet från den 21 april till den 20 maj. Ahora bien, en Venezuela habrán elecciones presidenciales en mayo, pero ese sector de ultraderecha que no se quiere presentar está tratando de sabotear estos comicios para deslegitimar los resultados de la elección. Så att ultrahögern här kommer att göra allting för att, eftersom de inte deltar, men de ska istället försöka göra allting för att sabotera valet. Por ese sabotaje es que van a decir que no es legal. Sí, exacto, que no hay garantías electorales, que... Sí. Ja, de kommer att uppmuntra till att man inte går och röstar. De kommer att säga att det är röstfusk och inte alls säkert och sí, están llamando la atención también. Ja, så det är alltså då på det sättet inte legitimera det här valet utan att visa på då att folk går inte och röstar, alltså fungerar inte det här. Va? Entonces, bueno, tenemos un escenario bastante complejo. Las elecciones se van a llevar a cabo, llueve, truene o relampaguee, como dicen. We will have elections, no matter what. Spelar ingen roll vad som än händer, vi kommer att ha val, lita på det. Sí, aunque la ultraderecha no se presente a las elecciones, vamos a tener elecciones. Så att om inte högern presenterar någon kandidat så kommer vi att ha vårt val. Y bueno, y vamos a ganar, el chavismo va a volver a ganar. Och vi kommer att vinna. Ja.